Varmt välkomna tillbaka till slaget om Järva. Det är legender mot juniorer och vi är här på hål 10. Ja, hål 10, det är ju en hopslagning av av två hål vi känner igen. Det är väl hål, ska vi se, 4 och 5 på originalbanan. Så att ja, korgen vi ser här framför oss, den är inte i spel, utan ja, någonstans innan korgen, ungefär här, där grabbarna står och vinkar till drönaren eller kameran. Här någonstans vill man gärna landa för ett inspel då mot hål 5:s korg som är någonstans där bakom björkarna. Så att ja, det är ju, till skillnad från vissa andra hål så krävs inte jättemycket längd där, utan nu är det precision vi ska använda oss av för att lyckas med ett sånt här hål. Det är väl egentligen två olika plays jag kan tänka mig att vi skulle kunna se på det här hålet, och det är nummer 1, en väldigt hög hyzer, och nummer 2, en tight hyzer. För Åke då, som är vänsterhänt, så må väl kreativiteten flöda något mer. Mm. Åke väljer väl oftast backhand före sin forehand, annars kanske forehand hade varit ett spel där, men är man duktig på backhand som Åke är, då klarar man sig ganska bra på det. Lite mycket turn på just det där kastet, men han ligger mitt i fairway och de ligger nog öppet nog där för att kunna attackera, men ta sig närmare korgen i alla fall. Den är nog i spel i alla fall. Även om, ja, på förhand kanske det är Marcus som ska leverera på just det här utkastet då med sina färdigheter. Frågan är om man tar den där lite högre. Det känns så. Ja, men jag får någon känsla också. Men nej. Nej. Men det är väl bara ett jättebra kast. Ja, det är ju perfekt. Och det är väl det vanligaste vägen, skulle jag vilja påstå. Elias tyckte jag såg ut att snegla lite upp mot skyarna. Jag skulle inte förvåna mig om Elias ville go big. Jag vet inte vad Max tänkte där riktigt, om det var en breda han var ute efter, eller vi säger att det var det helt, för det var ju där den hamnade. Men ja, det är inte jätte, den ska ju ganska högt och brett för att vara safe. Jättefint kast från Elias. Ja, verkligen, det är precis som Marcus linje, skulle jag vilja säga. Lite bättre. Ja, eller ja, lite längre, men Marcus var ju lite mer vänster där, sett från 10, så att få jättefina kast i alla fall. Och det är ju ett litet annorlunda kast. Man är ju inte så van att träna på just det där, utan man vill ju komma närmare korgen när man generellt sett kastar på det där från den här tiden. Och då var ju varken Marcus eller Elias kast särskilt bra, så att det gäller att kunna anpassa sig och till rådande omständigheter, förutsättningar. Okej, om Elias ligger där till höger så har den ganska bra sätt i korgen också. Och även Marcus. Så att, ja. Bra kast. Bra kast. Vad tänker Marcus på? Sky highs. Ja. Det är mycket aktivitet på högerhanden här, trots att det inte är någon disk i handen. Men jag kan inte gå igenom den. Då måste vi gå över. Ja, precis. Så har man känt. Ja. Och när jag säger man, då menar jag kanske framförallt jag. Ja, du gillar ju att säga man när det gäller saker som inte alla kan göra. Det tycker inte jag om i alla fall. Det får du ju höra. Ja. Man kan inte kasta för långt på vissa hål till exempel. Om man heter Marcus Kjellström, då kan man göra så här. Så är det. Ja, den här kommer gå högt. Det vill vi lova. Det vill vi gärna se också. Krämma på. Ja! Den var bred också. Hinner den tillbaka? Ja. Det kan funka. Jag gillar kreativiteten. Det är ändå härligt med den här fantastiska sporten. Att det finns nästan inget som begränsar ens möjligheter. Ändå stort av Elias att inte följa Marcus där. Ja, faktiskt.
Men det beror ju på lite grann. Men ja. Känner man sig bekväm med det där kastet så. Det känns ju lite mer. Varför inte? Det där är väl ganska nära kor. Ja, jag tyckte det var lite svårt att se exakt vilken korplacering det var. Jag tyckte att det var den. Ja, det är väl antagligen blå. Men den som är längst ner till höger har sett från 10. Och då kanske Marcus inte är så himla långt ifrån. Och just att Elias kanske inte är så himla nära. Taktiksnacket fortsätter här. Ja, precis. Ja. Tror Elias ville verkligen att Max skulle gå den breda vägen. Frågan är hur bra alla drives blev där sett till hur nära de här korgen. Det blir ju Åkes de drive. Väljer Åkes ändå. Tror Marcus var lite för instängd där inne i buskarna om jag såg rätt. Tarsan vill hålla sig utanför djungeln. Känns som att vi har myntat någonting nu som kommer. Vi får väl se. Ja. Vi får väl se. Men, vi ber om ursäkt i förhand. Precis, eller varsågod, det beror ju på vad man. Det är inte fel att vara Tarsan. Så är det absolut. Men ja, en birdie look har han i alla fall. Och ja. Kan det vara 15 meter kanske? Inte denna gång, och då har vi alltså en möjlighet för juniorerna att kvittera i den här matchen. Jag har inte riktigt klaffat än för Källströmmen med puttarna. Jag har sett någon riktigt så karaktäristisk putt där. Han är inte jättelång då kanske. Han har ju satt om man ska, förutom kanske någon i början där, men ja, jag tror han hade velat vara lite närmare på de här längre försöken. Ja. Ja, det där är ju en putt som Max och Elias i par, den vet de att de ska ha när de kör pargolf. Men ja. Så blev det inte denna gång. Vi lär väl få. Ja, ännu ett par par där. De var ju som sagt, de var ju glödheta på front nine och 400 efter 4 spelade hål, men sen har det stannat av lite. Men återigen, det är en svår slinga och par är inte fel här på Masters slingan i Järva. Ja, då kommer vi till hål 11 som ja, original hål 6. Spelas 120 meter långt, en par 3 då, och ja, det är hålet, det är rakt och långt. Så att ja, det finns väl lite olika spel där. Men heter du Carl-Johan Nybo så ja, kanske du inte aceade just den här korgplaceringen. Men det är ett ace som nog många av oss tittare har sett och har fina minnen av. Och men, kanske även det acet som gjorde att korgen nu står här så. Faktiskt. Om man nu känner Mats rätt. Han är inte världens fan av varken birdies eller eagles eller ace för den delen, utan det ska vara par och svårt. Det gillar vi ändå. Det finns ju lite allt möjligt på Järva där på de olika korgplaceringarna också, men blott ska vara svårt, så är det. Och, ja, jag blir ju faktiskt lite ledsen när jag ser det här hålet, för jag vet ju att i princip varenda träd här är borta i talande stund. Och det är lite sorgligt, men återigen, vi får njuta av att vi kan se det här för den här gången i alla fall. Ja, men verkligen, att bara ha de här bilderna och kunna gå tillbaka och kolla på de här tävlingarna till exempel. Och vi då också som har haft turen och hunnit spela de här hålen redan när de har funnits. Mm. Men det är ju inte slutet för Järva Disc Golf Park. Det är ju, jag tycker det är oerhört häftigt när den här nya liksom antändningen som man har sett bland ja, Simon och då alla som egentligen jobbar på Järva och håller på med att driva det framåt. Liksom att de även under säsongen 2021 och vill hålla i tävlingar och kasta plast och börja sälja diskar i shoppen. Och det är massa härliga nyheter. Så. Ja, men det är häftigt att de kan expandera och liksom, ja, hänga med i den här discgolf-boomen på det sättet. Trots att vad som håller på att hända här just nu med att Järva har förlorat en mängd hål. Men det finns nya hål och Järva i återigen
Har ni inte varit där så är det bara att åka dit och spela de mål som finns. Fantastiskt kast. Ja, men verkligen. Wow. Så ska det se ut. Ja, nu förlorade vi oss lite här i sentimentala prat och sådär och missade några fantastiska kast. Det var ju lite rollerförsök där. Det är ju ett bra sätt att komma riktigt nära korg på det här, men inte helt lyckat då, men Max Drive var, ja, var trevlig att se. Ja, hade det varit samma korgplacering som Carl-Johan Nybo, vem vet? Vem vet, precis. Oh. Ett till bra försök från Marcus. Ja, de här små Anheuser-toucharna med forehanden, den där piranha-disken som jag får anta att det är. Ja, har vi sett två riktigt bra försök från Marcus. Och är ju sällan ofarlig från det avståndet. Den var ju mitt på korg i alla fall. Ja. Siktet var det inget fel på. Ja, det är glada miner. Som det bör vara. Det här är en viktig putt nu för juniorerna. Riktigt viktig. Nej. Det är ju ett bra försök, men det är en lång comeback om det är den de behöver ta. Så att, ja. Jag tror Max går för det ändå. Ja, men det tror jag. Jag hoppas han inte tänker för mycket. Åh, jättebra försök. Men nej, det ville sig inte denna gång. Vi tar en titt igen. Det kändes som att man verkligen följde igenom där, och Elias också. Det var... Kolla här! Mm. Double G slow. Dubbelt så långsamt. Eller? Dubbelt så många. På en gång. Jag tycker det var ändå kul att se. Två bra puttförsök från det där avståndet. Och det var ingen återhållsamhet där i alla fall. Ja. Och på tal om birdie-chanser så... Jag vill kanske inte då original sjuan, som det här hålet då kallas. Jag vill kanske inte riktigt ett av de hålen. Det är inte känt för det, nej. Det är inte känt för att vara en must get birdie, så att kallas. Utan det är väl mer en bonus birdie. 196 meter par 4. Sweet spotet har vi här i mitten vid, ja, vi kallar det för träd. Brist på bättre ord. Jag vågar inte ens försöka. Det kan vara en ek, men det är, jag vet inte vad som kännetecknar. Kan man i alla fall landa här så att man ser korgen, då har man ett till tufft kast för att då ta sig upp hela vägen till korgen. Men om man lyckas göra det så ligger man då inför en ovanlig birdie-chans på det här hålet. Oerhört svårt. Ja, verkligen. Det är nog inte jättemånga som kan skryta med att de har en birdie på blå hål 7 på Java Disc Golf Park. Jag måste ge en shoutout till min vän här bredvid mig i soffan när vi var ute på en liten mysig runda och du kastade i en tvåa här. Det var ett mäktigt ögonblick som jag sent kommer glömma. Så det är, ja, big ups to you, Joel. Ja, det är inte alltid det händer. Nej. Jag var hypad då, det kan man säga. Ja, som sagt, här är väldigt tekniskt kast som man vill komma ungefär med minst 100 meter i alla fall för att ta sig förbi. Jag tror att den är lite kort för att ha en titt. Jag tror det är den där underbara distansen där man tänker, ja, men jag kan flexa en forehand över M-teen för att ta mig fram till korgen. Jag tror att det är liksom precis distansen där man blir lurad och gör dumma beslut. Ja, jo, faktiskt. Det kan vara så att de har den där lilla genvägstitten också, men... Jag tror nog Marcus vill göra lite bättre, men det gör han inte. Så det, ja, det är frågan. Hur Åkes titt såg ut och vad de väljer. Men om juniorerna kan göra en bra drive här så... Rundans fjärde roller? Ja, precis. Det är alltid samma disk också. Jag är lite osäker på exakt vad det är för någon. Men det är väl... Förmodligen kanske en Avery Jenkins Destroyer. Ja, det kan vara. Ekostar. Ja. Men den där vart ju inte riktigt som man hade tänkt sig. Vad skulle du säga? Det är inte en man med billig plast. Nej, det är det inte.
lite låga, precis. Max vill ha upp den och ja. Det känns lite som Åkes längd ungefär på just det kastet. Och, ja, men som sagt, jag tror att de båda kommer ha ganska stängd. Och då, då brukar man, jag har hört ett namn nämnas i ungefär det här området. Simon Lesoth dyker ofta upp som när man tittar upp i luften och håller en väldigt överstabil disk i en extrem analysvinkel. Ja, jag har nog inte sett ett enda bra försök efter det uttalandet. Så att, ja. Men Elias ska ju ge oss ett försök, tror jag. Och hej. Där har vi siktet. Nu verkar ju solen vara ganska påfrestande just för det där kastet, men ja, det kommer inte hindra den här killen. Peter, vart är hans keps? Nu undrar Peter, var är min disk? Peter, då är Elias pappa. För er som inte riktigt har informationen för att hänga med på våra intern skämt här i så fall. Men så att ni också ska känna er delaktiga. Så. Det är bra, Joel. Peter är också en flitig discgolfare där som är ute på torerna och spelar. Och följer Elias framfart som faktiskt ja, precis blivit framröstad till årets stjärnskott i svensk discgolf. Också en väldigt rolig utnämning då för Elias. Som även Max fick förra året. Så att det är, ja, vi kunde inte hitta två bättre juniorer för det här formatet. Och inte en bättre beskrivning på vilka de är heller. Nej, men precis. Och ja, och legenderna har ni ju garanterat koll på också vad de har gjort. Kanske framförallt då Marcus på sina två VM-silver. Så att det här är, ja, det blir inte mycket bättre än så här. Har de den här genvägen då som de tvingas ta lite, men lite den där som man så lätt övertalas till att ta. Ja, men precis. Den är ju där, det är ju en lucka, men ja, priset man får betala kan vara ganska dyrt ibland också, så att det är den ständiga avvägningen när man spelar discgolf. Vad har jag för chans att lyckas och vad blir konsekvensen om jag misslyckas, etc. Ja, tar en lite mer hajservägen då som omöjliggör birdien skulle jag vilja säga, men nej, det verkar bli aggressivt. Nej. Det kanske var mitt emellan. Mm. Den känner man ju igen. Vilken sida trädet ska jag kasta på? Jag vet inte. Var träffar man? Och vad säger man om den känslan när man har två alternativ, väljer det säkrare alternativet och så misslyckas man på det här sättet? Hur känns det, Joel? Som tystnad. Fantastiskt hemskt. Gillar du inte tystnad? Jag vet faktiskt inte. Oh, lite tråkig kick. Jag försökte komma på något smart att säga, men det gick inte så bra. Allt kan hända i live-tv, eller vad man säger. Ja, men precis. Ja, Marcus kickade ju lite där till höger, men inte OB, men det är en hel del träd i vägen för den, så att den vill de ha förbättring på. En relativt ovanlig forehand därifrån, Åke. Mm. Jag tänkte säga en enhörning, men det var väl kanske lite väl där han. Lite oftare än så har man nog sett en forehand från Åke, men det var nog dagens första i alla fall. Och den gjorde ju jobbet. Mycket power från Elias kastar. Kanske lite för mycket. Ska vi se här om Max kan justera det kastet. Det där ser bra ut om den ställer sig lite mer. Det verkar ha en del distans. Jag tror att de har kanske en 10 meter till korgen därifrån. Möjligtvis lite mer. Jag bettar mina pengar på att de sätter den. Mm, jag bettar faktiskt inte emot. Och det här är väl då, är det för paret här för legenderna? Det måste väl bli det, va? Det känns så, ja. Och det är, ja, har vi rundans första bogey på gång? Men det visar ju verkligen hur svårt det här hålet är när
Vi spelar pargolf best shot och ja, det är ju inga dussinlirare här, men som sagt, ett fantastiskt och svårt hål. Marcus har en svart. Ja, nej, det var inget. Tänkte att han skulle göra en tredje gång gilt här, men ja, det var ju inte samma kast ändå i och för sig som hans touch any forehand han gjorde förut, som såg jättefina ut. Men ja, nej, det här kastet var mer dassigt. Ja. Jag hängde med. Kom igen nu, Elias. Kom igen. Nej. Ah, men han har, det måste vi ge honom. Han är ju på allting i princip på de här avstånden. Han, det är korgtak och det är korgkant. Bra, Max. Ladda om. Ja, verkligen. Försöker de lite få dem ur fokus här, ja, tror jag. Ja, psykningar från kameramannen här kändes det som. Ja, funkar det. Nej, det var en bra putt. Bra försök. Men nu ska vi se. Var det där parputten för juniorerna? Jag är lite osäker faktiskt. Jag tror nästan att det var det. Det känns så. Nej, men det var det. Precis. Så att ja, missad chans där skulle jag vilja påstå. Och en bogey för båda paren. Så alla ni där ute som har tagit en massa femmer och sexer och sjuer på det här hålet, behöver inte ja, bli för upprörda på det själva, som ni såg. Då är vi på, ja, jag tänker ju bara hål 8, det är det enda jag tänker, men det är hål 13 på denna slinga. 206 meter, par 4. Och ja, det är ju inte ett lätt hål där, skulle jag påstå. Det är OB hela vänsterkanten fram till korg. Ganska precis kast. För många är det väl en max drive som gäller, men du vill landa så nära den här öppningen som möjligt. Hamnar du lite för långt till vänster på fairway, då blir du lockad att ta den läskiga vägen över all OB. Men någonstans här landar du gärna för en ja, en betydligt behagligare approach mot korgen än om det är på andra ställen. De här träden som vi har precis framför oss är ju ganska svåra att navigera förbi om man inte har ett jättebra läge där från driven. För att ja, landa här någonstans, att ett jättebra discgolfhål som kan leverera lite alla möjliga scorer. Jag tycker det är härligt att se de här personerna som blir fångade av drönare, av drönarkameran. Alltid lika kul. Det där ser ut som en absolut en bra. Där har man legat. Ja, oh, precis bakom det där lilla trädet. Det var oturligt. Annars men om det är något hål som Marcus känner sig i sitt hemmahabitat, då är det ju det här hålet. En liten hyzer pop-up som bara får glida och glida och glida. Ja, verkligen. Ja, är lite extra, ser lite extra taggad ut nu faktiskt. Väldigt bred ansats. Det är nästan luktar roller, men nej. Ja, titta. Har den hela vägen. Kommer hela vägen fram till luckan. Det kan vara lite precis där bakom träden, kanske. Ja, det kändes som kameramannen kanske trodde att den inte skulle gå så där långt. Nej, ja, det kändes lite inzoomat. Ja, lite oklart exakt var den hamnade, men såg väldigt lovande ut. Elias brukar ju ha ganska bra fart i sin run-up för att kompensera mot aj, aj, aj. Ja, ah, synd. Ja. Ja, vad gör Max nu? Jag tror inte det förändrar så stort. Jag tror inte det blir så stor skillnad från hans ursprungliga plan. Men ja, lite högre press helt klart. Oh. Det där får ju inte hända. Ja, å andra sidan. Där kom den fågel. Fel typ. Ja, precis. Kommer hånades lite här. Sån här kanske ni inte får på det här hålet. Nu är han sugen. Ja. Det är inget jättesvårt par därifrån, men birdien är ju i princip körd.
återstår att se vad legenderna hamnade, för att om de tar en birdie här och kan det bli svårt att hinna i kapp. Ja då, fina drives av Max och Elias. Ja, då landade Marcus där alltså. Det är lite träd i vägen, men det är ett bra läge att hamna på. Definitivt. Absolut. Det ser ut som att de har en relativt bred lucka där. Ja. Oh. Hade den gått precis under så hade den nog fadat in och kommit relativt nära korgen. Känns som att det där kastet lämpade sig lite bättre för en vänsterhandspelare som gillar backhand om just det här fallet. Att kunna gå där över OB-linjen och fejda in mot korgen. Jag vet inte riktigt vad Marcus tänker här, om man tar den kanske lite mer till höger om den där största björken framför. Kanske en hyzer. Ja, men exakt. Oj! Oh, en liten hyzer-skip. Ah, titta. Och så stannar den där. Det kan nog kanske varit bra att den fastnade i det där trädet där. Ja, den hade mycket fart kvar i sig och ja, OB-t låg ju precis där bakom, så att det... Här ryttar du får en. Ja, nu måste du nära korg. På ett av de här två kasten. Det ser riktigt bra ut. Ja, visst. Ja, mycket bra, Elias. Ja. Också bra. Ja. Men lite längre ifrån. Det känns lite som att vinden som tidigare var en lite större faktor kanske har lagt sig lite grann. Blev lite förvånad därav. Det här är en intressant läge. Cirka 9-10 meter ser det ut som. Och ja, möjlighet att ta kommando ordentligt i den här matchen. Kom igen Marcus. Kommer upp här då? Var det Åke som sa det eller? Ja, det tror jag. Ja, det var kul om det var Elias eller Max. Det var en lite mörkare stämma. Ska vi se om han kommer upp så smidigt själv då när han har hukat sig ner här nu. Ja. Oj, vad kast. Jag kunde inte köra med 70 km. Ursäkter, Åke. Det är inte så vanligt att man ser. Nej. Brukar ofta vara metall. Ja, det är ju jätteviktig putt här nu av Max. Den här är ju... Jag måste sitta. Bra putt. Ja, riktigt bra. Det finns ju 7 meters puttar eller 6-7 meters puttar och så finns det ju andra. Det där var en av den tuffare varianten. Mycket på spel. Om man vill vinna en sån här batalj, och det vill de garanterat alla de här tävlandena. Ja, då kommer vi till hål 14. 113 meter, par 3. Här kan man väl se lite alla möjliga typer av diskar. Det brukar ofta flyga distance drivers, fairway drivers, vissa kastar till med midrange på den här korposeringen som är lite mer här till höger. Det ska väl... Jag förväntar mig väl nästan birdie från nästan båda grupperna. Jo, men det gör jag också. Det är inte en solklar birdie, men i par, best shot par golf med de här fyra spelarna så förväntar jag mig också två birdies här faktiskt. Men det är inte lätt. Det vet alla som har kastat det här hålet förut. Den fångades upp lite där. Ja, den var lite för mycket på insidan.
det är ett lite, alltså, det finns ju två andra korplaceringar som är lite mer rakt fram, och den här som är drar sig en del till höger. Ska man inte övertänka det för mycket, det gäller ju att ha distansen, och man kan ju komma långt, men pin high och ändå till vänsterkorgen har en bra birdie chans men det här ser ju helt fantastiskt ut. Den kommer tillbaka också. Ajemen. Ja, det är picture perfect. Ja, riktigt fin kast. Verkligen. Elias går forehand där. Ja, men han har ju krämen för att komma dit med forehand. Det är långt ifrån alla som har i Sverige. det är fantastiskt fint kast. Där är... Ja, där gillar vi att se. Och korgen? Den är nära. Vad ska Max göra nu då? Ja, flippade över lite väl. Han visste nog att Elias har gjort jobbet. Ska jag gå för ace eller vad ska jag göra? Ja, jag kastar väl i alla fall då. Ja, han börjar dra ihop sig. Nu är ju, man känner ju att varje putt är viktig just nu. Och, ja, sätter vi pressen på Åke här. Åke har ju hanterat press förr och svarat upp inför det, så att det är inget nytt. Ja, han frodas ju de här puttarna. Han gör ju det. Ja. Inget snack om saken. Blir inte mycket mer i mitten. Nej, precis. Elias får avsluta sitt, vad han påbörjade. Och ja, jag skulle nästan, hade varit intressant att se om det var någon slags ace run, men den landade väl nog lite för tidigt för att det skulle vara så. Ja, vad har vi här då? Hål 15, 137 meter, par 3, och ja, det är ju 137, spelas väl kanske som 115-120 någonstans fram till korgen, om inte lite kortare, men det är, ja, får man på en ordentlig drive, då kan du hamna 30 lång i nedåtsluttningen där, och det är väldigt lätt att fade ur lite tidigt och hamna där till vid träden till vänster. Ja, det kanske inte framgår så tydligt här, men det sluttar ganska mycket precis där på trädet där någonstans här. Och, ja, det är ett väldigt tekniskt kast som kräver både distans och en hel del kontroll. Så det ska bli intressant att se vad de här spelarna gör. Forehand är väl kanske ett säkert kast för den vänster eller högerhänt. Men då ska man ha distansen för det också. Och för Åker är det bara en vanlig heiser. Ja, det ligger fint där. Verkligen. 10 meter. Precis ungefär. Inom den distansen de tycker om den här rundan. Mm. Det har varit mycket... Ja, men utanför cirkel 1 i alla fall. Precis. Och det kan ju på en hel runda så kan det ju bli ganska jobbigt liksom att hela tiden behöva då prestera de här längre puttarna. Precis. Här är väl något som är högt som vi hoppas är väldigt flippigt. Jag satt och undrade, vad kastar Marcus där? Det är en midrange. Det kändes nästan så. Ja, det är bra häng. Tyckte bra Åke. Häng. Det är... Jag skulle vilja säga försöka. Det hade varit något. Ja, det förvånar mig inte att Elias väljer foran den här. Jag tror den var lite tight kanske. Jag tror den kan ha varit helt okej, men den är kanske lite kort. Det är svårt att få komma riktigt så långt med en foran. Backhanden är lite mer kanske upplagd och verkligen komma fram. Det här tycker jag ser bra ut. Ja, det måste fejda lite bara. Och det gör den. Men ja. Det var det kastet vi pratade om. Ja. Som man gör. Ja, men det där precis. Det, vissa gör så. Och ja. Till och med icke-hulken här har gjort något liknande. Så att det, ja. Det spelas inte jättelångt om man får på ett sånt här kast, men vissa andra kast så kan det kännas som att det är jättelångt det här hålet, så det är lurigt som tusan. Och där ser vi ju en disk som är halvvägs från Åke ungefär, och det lär ju vara då Elias forehand helt enkelt. Inte så. Helt dum. Oh! Ja, men du får verkligen upp till Marcus här. Kul! Oh, go now!
Det är en... Ja, den där... Åh! Får man säga kul för matchen? Det får man göra. Kul för matchen ändå. Tråkigt för Åke. Kul för Marcus. Får han chansen att visa att hörru, jag kan också rädda dig. Precis som du räddade mig alldeles nyss. Stretcha upp lite. Ja. Ja, här har vi ju en person som inte heller är... Ja. Han har ju varit med om sina pressure moments i sin karriär, det är jag helt säker på. Ja, titta. Det får mig att tänka på en berömd... Eller berömd, men... Han blev ju kallad för ett fotfel där i någon tävling av några världs... Ja, världsspelare som han själv... Ja, är eller kanske var med då. Ja, missade den putten, kommer tillbaka till det här hålet och har en ännu längre putt som han stänkte in då efter blivit kallad för fotfel. Troligtvis lite felaktigt, men ja, en ganska intressant händelse. Jag bara tänkte på det när jag såg det här hålet då. Med andra ord, han har puttat på det här hålet med press på sig förut. Oh ja. Och vissa växer under press och vissa krymper under press. Så det är, jag tycker det är... Det är intressant att se de här ögonblicken. Jag ska inte säga att Max krympt under press, men det är... Det kanske är Elias putt och sätta. Nej, det kanske är så. Man liksom avslutar sin egen prestation lite grann. Har vi en till... Ja, det kanske inte var otur där, men... Vi är inte vana att se Max missa sådana här puttar, det kan vi säga. Viktig putt. Ja. Bra, Elias. Bra för matchen. Ja, så ska det se ut. Fokus. Ja, det är inte överdrivet mycket känsla i den här blicken. Där är det kedjor, här är min disk. Det var gifter. Kyla personifierad i den blicken. Men det har man inte sitt gameface, man ut och tävlar mot de här legendarerna då. Ja. Det 16:e hålet för rundan. Börjar dra ihop sig. Nu börjar dra ihop sig. Vi har pratat om signaturhål tidigare och här har vi ju definitivt ett sådant. Jo, men precis. 190 meter par 4. Sluta neråt ganska kraftigt. Skulle tippa på en 10-15 meter kanske. 10 i alla fall. Ett hål som går att nå för Eagle. Men det kräver en ganska kraftig bössa. Som vi har sagt många gånger hittills den här rundan så är ju hela det här kortet fullt med just det. Det här är ju även den längsta korplaceringen. Så att, ja, det krävs något alldeles speciellt för att ta sig hela vägen dit och... Ja, vi får se. Det där luktar lite OB skulle jag vilja påstå, om den inte hinner in. Vi ser OB-linjerna där nere. Ja, den var där redan. Den hade nog en chans att hinna tillbaka in. Eller, den har ju en tendens att kunna skippa lite och rulla i den här nedförsbacken och rulla safe eller liknande. Men ja, åkade lite otur, men sista grenen. Ja, kanske. Nej. Vad tror vi om Marcus kastar då? Blir det en bred hyzer, tror du? Alltså de leder ju matchen och de får ju inte gå OB här båda två, så att jag tror han kommer safea den faktiskt. Det är en ganska lätt birdie i par golf best shot om du hamnar safe. Så att jag tror inte han kommer gå för det, men jag är ju inte helt... Han ser ju ganska sugen ut, ja, men det faktiskt... ser ut att vara lite motvind också, så att jag blir nästan förvånad om man går för då den här. Ja, men mer luckan och i mitten som lite krävs för att verkligen komma fram. Ja, jag tänker att han tar nu ut över OB för att komma in sen. Ungefär så. Ja, den där är supersafe. Det är bra häng på den här med. Ja. Där har de ju en jättebra birdie-läge. Här har vi någon som inte kommer hålla igen på den här driven. Det är något som är säkert. Nej, vi kommer se en hyzer pop-up i det raka gapet som går som en missil mot korgen. Okej. Det var mycket hyzer, men det behövdes. Ja, den kommer vara safe, den är lång, men inte vad Elias tänkte.
Ja, nu har ju Max klartecken här. Jajamän. Max har ju, jag minns det, det gick ju jävligt, ja, väldigt snabbt för att vårda mitt språk lite grann. Men jag menade det nästan det första jag sa. Men i motvinden så... Han har ju fått så... mycket kraft snabbt. Max. Ja, men verkligen, verkligen. Det har varit en jätteutveckling på den killen och ja, även Elias. Men kanske att Elias har kunnat, ja, kasta långt lite längre än Max. Men Max är verkligen... Ja, han har ju det mesta i sitt spel, precis som Elias. Men har kommit i kapp med längden också, definitivt. Men jag tycker vi såg ganska tydligt att det var motvind som gällde på det här hålet. Och det är ju, ja, det är ju medvind som gäller om man vill komma nära korg på det här. Ja, ofta, precis som du säger. Att är det motvind på det här hålet så blir man ju nästan förvånad när folk går för det. Ja, men verkligen. Det finns inte så jättemycket att vinna på det. Nej, det försämrar ju chansen avsevärt. Och... Ja, som nämnt tidigare så är ju det här ett spel med på procent helt enkelt. Man måste ha koll på sina, ja, risker och chanser, konsekvenser. Tror vi att Åke fortfarande bägar en whippet? Jag tror inte det, med tanke på att vilka som sponsrar honom. Ja, det kanske är sant. Tänker om man liksom har fått lite så dispens då på just den här risken. Ja, om det är den gamla DX-whippet, ändå tycker jag han ska få ha den. Okej, liksom ha en så extra facket bara i toppen av bag. Precis. Elias gamla Blizzard Pig som man har sett flyga några hundra gånger. Missar sällan sitt mål. Ser fint ut. Ja, mycket fint. Ja, bra, jättebra kast. Approach. Nej. Ja, lite... Jag fick stå lite hukad där. Lite lutning i stansen. Men det ska ju inte vara något problem för Marcus. Ja, nej, han kör ju... Han gillar ju straddleputten också generellt. Och då kommer han väl ut lite mer och... Sen har han ju en ganska, ja, han har ju en egen puttstil där också med böjda knän och djungelkänsla. Exakt. Här trivs han. Nej, men det här ska vara gammal skåpmat för Marcus att sätta, det vill jag säga. Men, ja. Mycket riktigt. Även om det är, jag menar, det är en 6 meters putt. Det är lite blåsigt, det är inget som är givet, men man förväntar sig ju en del av de här killarna. Och de gör vad de ska. Enkla birdies. Elias plockar nästan upp minnen innan disken är kvar. Ja, han är ju sällan, man blir ju sällan beskylld för att vara en långsam spelare, Elias Gripler. Det går undan på alla sätt och vis. Ja, hål 17 då. Nu drar det verkligen ihop sig. En par 3, 85 meter. Ja, det finns väl lite olika varianter här också, men man kan kasta midrange, kasta fairway driver, det är väl ungefär de som väljs oftast, och ja, det är inga konstigheter egentligen. Ett rakt kast fram till korger som gäller här, generellt sett. OB som följer högerkant. Ja, men precis. Bör inte vara i spel om man inte gör något riktigt tokigt, men... Ja, det är väl en... måste birdie för båda de här paren, skulle jag säga. Även om juniorerna har lite mer press på sig. De får ju absolut inte missa det här hålet. Gå igenom lite där. Mm. Ja, det ger dem en 12-14 meters putt någonstans kanske. Nu verkar vinden också dragit på lite extra. Mm. Ja, det ser vi ju ganska mycket. Höger, vänster, eventuellt medvind då, beroende på hur jag läste av vinkeln där på gräset Marcus kastar. Men blåser definitivt, men det är inte... Ja, höger, vänster låter i och för sig rimligt om det var motvind på förra hållet. Det kan vara lite extra lurigt faktiskt. Ja, var lite tajt på vänstersidan och... betalade priset för det.
nu vet både Elias och Max att här har vi en chans som vi måste ta. Mm. Verkligen. Tycker Elias att många fina forehands med den där disken som jag inte riktigt vet vad det är exakt, men det måste upp lite. Okej, den hinner han över. Han ligger där tillsammans med Åke ungefär. Mm. Där såg man faktiskt Åkes disk. Det var inte mer än 2 dess mellan dem. Men de vill nog ha lite där trädet går man sällan igenom och behåller farten han hade. Men det blir en liten putt-tävling där från 12 meter om jag får gissa. Tror du båda sätter? Jag tror att Elias sätter. Ja, jag tror också det. Nu är det dags. Han har tjänat ihop det här med korkant och band och liknande. Han tar en till. Ta ett korktak då för att... Kom igen, Max. Ja, det här är otroligt viktigt skede av matchen. Ja, nu är det riktigt viktigt här att de skakar av sig. Max hade en rätt tråkig drive då på det här hålet och nu har båda missat puttar. De vet att det verkligen gäller. Ja, nu gäller det verkligen om legenderna tar en birdie här. Jag vet inte hur de ska ta in 2 kast på nästa hål, men det, allt kan ju hända såklart. Ja, nu är pressen tillbaka med Marcus här. Ja, precis. Press, men ändå avslappnad press kanske, med tanke på att de ändå leder och vet att juniorerna kan ju inte börja det här hålet. Så att... Allt att vinna här från Marcus. Ja, enkelt såg det ut att vara. Stensäkert. Jag gillar när man har lite game face och trycker till. Riktigt bra putt. Ja, där vet han att nu ska det mycket till om de ska släppa det här. Ett hål kvar, 2 kastledning. Avslutningshålet är ju ett fantastiskt avslutningshål. Oh ja. Det har längd, det har höjdskillnad. Det har träd. Det har OB. Det har OB. Jag vet inte vad det inte har. Nej, det är ju ett fantastiskt avslutningshål. Personligen har jag varit här live och sett världens bästa spelare göra upp på just det här sista hålet. En rafflande avslutning kommer jag ihåg mellan Macbeth och White Hockey där som hängde på en Macbeth-putt från 12 meter kanske, 10 meter. Så det är verkligen härligt också att samla hela galleriet, som man säger då på engelska i alla fall, längst där uppe och mäktigt. Och det andra trädet vi precis passerade där, det är ju då kanske då gränsen för en väldigt bra drive. Mm. Man har ju hört ordet skamgräns, vi talas om de här buskarna, men det är... Det är ingen skamgräns egentligen. Nej, det är det inte. En bra psykning däremot. Men ja, för de som kastar riktigt långt så är det ju någonstans där man vill hamna. Och mycket hänger på driven, men det är också ett viktigt andra kast då, även om man gör bra drive. Många drives äts ju upp av det där första trädet här i mitten, eller i alla fall läggs sig runt omkring, så att det här är ju en drive som det där funkar alldeles utmärkt. Ja, det där var ett jättebra kast av Åke. Ingen snack om saken. Bra distans, bra kontroll. Kanske lite för långt till vänster om man ska vara petig då, men öppnar ju upp sig lite mer om man är lite mer på högersidan. Mjuk disk. Han gillar att känna in den och böja till den lite innan. Ja, blir nog Åkes drive där. Lär det bli. Ja, ska vi se Elias. Han har ju missat lite på de här, några av de långa hålen. Han verkligen kan få visa sin power. För den här killen har mycket kraft i sina kast. Så kom igen Elias. Jag tror han kan ha fått på någonting där. Vart har vi den? Den behöver turna. Ja, där kommer det någonting. Kommer något. Fast är den... Kommer den tillbaka? Den är lång, men den ligger nog en bit neråt.
Ja, den hade höjden och jag trodde jag var mer orolig på om den skulle hinna kasta ut den på en hel del hajser där och flippar upp. Ja, vackert. Inte lätt att följa den disken. Den farten. Ja, det är en helt okej position att ligga på därifrån. Där ser jag nog korgen och... Ja, det ska inte vara något större problem att få bird in därifrån. Ligger man så där långt som jag tror att den hamnade och så där mycket höger samtidigt, då har man nog optimal möjlighet att komma nära korgen. Jag vet inte om Max kunde göra så mycket bättre i det läget. Där fick vi en liten... vem är det som gjorde de där hoppen? Charlie Chaplin. Ja, Åke vann den stilduellen, får vi säga. Men bra försök, Marcus. Det uppskattar alla sådana uttryck. Den orkar aldrig, säger Åke. Ja, taktiskt av Marcus att stå där uppe. Och, för han måste ju veta var den hamnar i, så han kan bestämma vad han ska göra. Så ja, taktiskt att stå där uppe redan innan. Och har man den här hajsen, då är den ju kanske att föredra. Den kan också vara farlig om man inte riktigt kommer upp här på platån, för då kan man ju rulla ner ganska enkelt. Mm. Om korgen är där jag tror att den ska vara på blå placering precis, då... Ja, här har vi ju... Där kan man ju ligga. Där kan man ligga. Man. Den var nog lite lång, va? Jag tror det, va? Är det där Macbeth hade sin putt, kanske? Ja, ungefär där omkring. Tror vi att han gick för? Gick för att sätta den? Mm. Möjligt. Jag tror det, va? Jag menar... Ja, nej, det är... De måste ha två kast. Ja, jo, exakt, det är klart. Precis, de måste ha två... Jag satt och drömde mig bort och trodde att det var match på ett kast. Men nej, de måste ju ha två kast. Exakt. Så det är... Ja. Jag ska mycket till nu för att juniorerna ska vända på den här steken. Ja, det är... En layup vinner ju matchen. För att inte tala om en... Är man legend så lägger man upp då. Kom igen, Åke. Gå för det här nu. Kom igen nu. Visa tittarna att... Jag tror, vi är här för showen i första hand. De har inte mage att lägga upp den, tror jag inte. Nej, ja, han kommer lägga upp den. Jag tror det. Jag tror han kommer lägga upp den. Nej. Jag hoppas innerligt att han går för det. Jag tror att Marcus... Eller, ja, jag tror att de bestämmer sig för att köra. Ja, det är, jag älskar att se det. Jag älskar att se det. Oh my god! Oh my god! Alla dessa år. Av discgolf. Ja, jag älskar blicken. Det är bra, barnasinnet fortsätter. Jag undrar var deras diskar rullade, för att de var... Det här att de kör max drive. Är det här det närmsta de hade? Det förvånar mig också. Det är mycket som förvånar mig just nu. Jag hänger inte med i svängarna. Jag vet att juniorerna, de behöver sätta den här för att ha en chans. Minst. Ja. Kom igen, Max. Ah. Ja. Kommer de gå för nu då? Ja, precis. De har ingen anledning att gå för egentligen. Ja, nej. Det här men gör... jag tror inte att de har mage att lägga upp. Precis. Hade det här varit för en... vad ska man säga? VM-guld. Ja. Den hade inte varit mer än en halv meter ovanför marken. Men om legenderna lägger upp i en match mot juniorerna, sista precis. Hålet... Ja, nej, det... det går ju inte. Exakt. Och, stort grattis ändå. Verkligen, de satte den ändå, de räddade paret. Och ja, fantastisk batalj här på världens bästa discgolfbana. I alla fall om du frågar judisk år 2020. Eller mig. Finns det inte bättre sätt att kolla upp det på. Så att ja, en fantastisk batalj helt enkelt. Och där släpper det lite spänningar kanske. Även om det var en avslappnad match. Det hade varit väldigt underhållande att se ifall juniorerna vann. Det hade liksom varit... Ja, jag vet inte riktigt.
Ja, de har ju definitivt inget att skämmas för, juniorerna, snarare tvärtom. De har ju spelat jättefin discgolf och absolut bjudit på stor underhållning, skulle jag säga. Marcus tyckte det var kul. Ja, det är alltid kul att vinna. Nej, men det är som sagt en bra match helt enkelt. Jag tror alla uppskattar det här väldigt mycket. Precis som vi gjorde, definitivt. Oerhört. Ja, där har vi summeringen. Nu blir man ju sugen på kasta. Ja, men det är man ju alltid. Det är inget. Järva har ju då öppet 14 hål nu vid tillfället. De har ju även haft öppet hela vintern. Så det är inte för sent. Nej, men så är det ju. Så ni som inte har varit där, eller ni som kanske bara varit där någon gång, åk dit. Definitivt. Njut. Och ni som inte har sett del 1 på Juniorer vs. Legender, det är bara att titta in på, kika in på den videon. Den ligger i kanalen. Så är det. Så ja, det är väl bara gilla videon och prenumerera på Google så ni inte missar sådana här bra. Det gick ungefär som jag trodde. Visst att vi hade något missat kast här och där. Men jag skötte det som ett skapligt ändå. Satte puttar. Lite här och där. Ja, vi höll oss på fairway mest. Jag tycker att vi är nöjda. Men inte mer. Nöjda. Nej, det känns inte alls bra. För min del. Det gick inte alls som jag hade tänkt mig. Jo, men vi hade väl en bra start och en bra avslutning. Ja, jag tror att vi skulle kunna... Jag hade nog trott att vi skulle skapa oss lite mer lägen. Det gjorde ju... Juniorerna gjorde ju det. De skapade lägen. Ja, de lite fler lägen. Ja. Men de hade inte möjlighet att göra birdie av det. Men vi, jag tycker att vi var lite trögt där på mitten. Men på slutet gick det bra. Vi pratade ju om det under rundan. Vi känner ju igen spelsättet när man har en som kan trycka på ordentligt. Då skulle väl vi gjort tvärtom och ha den som kastar lite mer sig först. Så skulle vi gjort, eller jag tänkte i alla fall. Så man safear ut den som man verkligen drar på, eller annars kan man också spela safe som andra spelare. Nu vet jag inte om just den här runden, om ni tappade något på det, men ja, men kanske hålet, vad är det, hål 8 kan det vara. Mm. Ja, banans hål 8 är det. Ja. Där var ju en typisk sån grej. Där om safe-spelaren missar, ja, men då får den andra också ta och göra ett safe. Då får man ju två safe-kast. Ja, möjligt. För, precis, om den som ska dra på bränner det, och den som är, spelar lite mer safe också bränner det, då har man ju bränt på. Men har ni tappat ni väl ingen kast där i alla fall, så blir det lite annorlunda. Bra pepp. Bra. Ni hade ju mycket snack med varandra, det tyckte jag var bra. Det tyckte jag att ni hade väldigt bra snack. Ja, precis. Bra samspel. Mm. Absolut. Och det är väl på plussidan, och minus är väl den där taktiska delen då, som att inte vända på steken. Ja, skulle jag säga. Finns en anledning till att de är legender? Ja, vad ska jag säga? Ja. Va? Jag orkar ju ta i sig. Kanske träputta lite mer. Ja. Ja, är det typ ja, det? Ja, absolut. Jag tränar inte så mycket. Kanske träna lite distans. Grattis till vinsten. Tack, tackar. Tackar. Den ska du ta med. Den är hård. Absolut. Sitter långt in hos grabbarna. Ja, det kan jag tro. Det blir några straffrunder nu. Ja. Några stycken.